Här har vi Mr. Missen. Jag ska göra lite humor. Missen säger hej. Missen säger hej då. Ja, men vi ska inte göra det. Vi skriver när de kommer. Ah. Bara, hej Missen. Hej då Missen. Missen. Jag kan inte hålla i den här. Vilken Och då? cykla samtidigt. Den här, vad är det? En öl. Det är Puma. piss. Piss. Det är så... Missen säger att det är piss. Och missen säger piss, då är det piss. Vi smakar pisset då. Det smakar ljuvligt. Jag sa Missen. Missen säger det smakar ljuvligt. Ja. Kan Missen peta sig i näsan? Kan, han Missen pe- säger nej. kan Missen peta sig mellan benen? Missen säger ja. Det är det heliga pisset, säger missen. Missen säger det. Det heliga pisset. Ja. Missen säger gott. Heligt piss. Heligt piss. Säger missen. Ja, Missen säger det. Vad ska Missen och Filip göra? Missen och Filip ska spela. Vadå? Missen säger Black Ops. Vad är Black Ops? Frågar Filip till Missen. Missen säger Black Ops är ett skjutspel som man dödar jävla zombies på fan. Jävlar! Missen. Säger missen. Fulbil säger missen. Nästa bild då? Fulbil säger missen. Missen säger fulbil. Ja. Missen säger fula dumma fåglar som jag ska bita ihjäl i röven. Ja, det men... Missen. Missen säger gott. Ja, jättegott. Missen säger irriterande jävla fåglar. Och Filip säger, håll käften din jävla fucking Misse. Missen säger håll käften. Missen säger fin bil. Oj, oj, oj. Vad är det för bil? Frågar Filip till Missen. Missen säger att det är en... Missen vet inte. Så inte. Missen såg inte det på den. Missen tror det var en... Bajskorv. En... Helig. Saab. Saab. Och Missen håller fortfarande i det heliga kisset. Missen säger fin skylt. Vad står det? Fröderiks punkt. Oj, Missen verkar förvirrad. Missen är bra. Vilken fin... Missen säger fin skylt. Vad betyder de tecknarna, Missen? Att det är varning för pedofiler som går iväg med barn. Säger missen. Vad betyder den skylten då? Heligt kiss. Den betyder, säger missen, att den är pissvänlig. Ja, pissvänlig. Men ej för hundar. Säger missen. Ja. Missen säger bara försiktigt där. Oj! Missen säger cool bil. Du säger Missen, en ny Misse. Nej, gamla Misse. Missen. Ja, Missen. Missen säger en pinne. Ja, pinne. Aj! Ja. Missen gillar inte pinnar. Nej. De påminner missen om hundar. Men missen älskar hundar. Jag tror du var rädd för dem. Nej, det är de som är rädda för missen. För missen har prös. Vad är för märke på tröjan? Vad säger? Det är Missen säger gott det. Vad säger Missen nu? Vad säger Missen nu? Missen säger fin bil. Och nu säger Filip hej då. Vad säger man då, Missen? Missen säger hej då.
Hej då och hej då, heliga piss!